Tjena, välkommen till Motormania Garage. Den här gången är vi på utflykt igen. Vi är naturligtvis på Wheels-träff på Wheelsnats Norr i Umeå. Ska kolla på alla fantastiska bilar här och träffa lite fantastiska människor. Och så ska vi naturligtvis ha en finbilsbedömning som vi ska kolla nära på, tänkte jag. Så att häng med på Wheelsnats Norr! Men vi ska väl ta och titta lite närmare på några av de bilar som vi drog igenom våran bilbedömning framför publiken som fick en närmare presentation av en hel hög med vackra och fräna bilar. Nu ska vi ta och ta igång bedömningen eller presentationen som vi kanske ska kalla det för att vi vill ju titta på bilar av alla typer och alla sorter helt enkelt. Då rullar vi fram första bilen. Den är från 1947, en Chevrolet Stylemaster Coupé. Som kommer från Gällivare. Peter Ölvebo heter ägaren. Han kan stanna till här precis. Det var en riktigt fin karamell här. Och då ska vi be han att öppna huven och bakluckan så domarna får titta nära på hela bilen. Det här är en bil som är byggd och varit med på bevärdningen sedan 2017. Har du byggt den själv? Nej, den är köpt. Du har köpt den. Du föll pladask när du fick se den i den där blanka lila färgen. Och den var du tvungen att ha sig. Ja, det var. Och sen, det var ingen dålig affär heller. Nej, men det är alltid trevligt. Vi fortsätter med en annan bil. Den här är inte så modifierad. Det här är en Chevrolet från 1969 som heter ZL1 Tribute. Vad är då det för någonting? Jo, ZL1 var en specialvariant kan man säga av Chevrolets 1969 Camaro. Som var, det var liksom hela aluminiummotor och grejer. Ägaren ska nog få berätta ännu mer. Nej, men det här tillhör alltså den här generationen man kallar för Pony Cars. Och varför kallar man det för Pony Cars då? Jo, det är ju alltså de här generationen med bilarna. De framförallt inleddes av Mustangen. Mustangen kom ju som de flesta känner till först. Den kom ju 64 redan. Camaron kom ju inte förrän 66.
Som sagt var, Pony Cars var de här små, lite sportiga bilarna som alla fabrikerna egentligen i USA hakade på då på den tiden. Ford var ju först med sin 64, 1964, när de presenterade, oj, Mustangen. Sen kom Chevrolet 66 och Chrysler och Mopar-bilarna kom ju också 64 där med Barracudan. Och alla de där klassades de som Pony Cars, och det kom egentligen från Mustangen. För det vet ju alla om att den hade en häst ifrån. Men till din bil, en 69 ZL1 Tribute. Berätta mer, har du byggt den själv? Ja, delvis. Jag importerade den här för nästan 20 år sedan. Och då var det en 16-årig kille och hans pappa som hade påbörjat det här bygget. Men berätta om det här med ZL1, för det är ju ett specialt paket som man kunde beställa till en 69 Camaro. Vad är det innebär egentligen? Ja, det är ju att det här var Chevrolets racingmotor som var helt aluminium, som man körde Trans Am-serien med bland annat. Och det här är ju inte en original ZL1, för då kan jag säga att det hade med råge varit den mest värdefulla bilen på fältet här idag. De ligger runt 10-15 miljoner, tror jag, en riktig ZL1, och det finns bara 69 stycken. Jag tänkte, jag är ingenjör i botten och man måste ju nästan bygga sin egen V8. Och då var det ZL1 som var det häftigaste, alltså Big Block 427 och så helt i aluminium. Så den väger ju som en, ja, som en raksexa eller som en liten small block. Men levererar nu, ja, men 500 plus i alla fall. Nej, men vi tackar Håkan Pettersson från Teg i Umeå. Med stor applåd, fantastisk häftig 69 Camaro. Och så tar vi fram nästa bil. Ove Andersson från Rörbäck, som har en Pontiac GTO 1967. Och jag vet att jag kanske har pratat om det här tidigare, men jag drar det igen ifall ni inte har hört det. Det här är ju en klassisk urmuskelbil, ska man säga. Ja visst, så där ska det låta. Och vi ber Ove kliva ur och öppna huvudet och bakluckan så domarna ska titta. Och medan ska jag berätta att muskelbil, tänker man muskelbil, så de flesta pratar Camaro, Chevelle, Challenger och alla de där bilarna. Men det var faktiskt Pontiac som startade alltihop. Det var en ingenjör på Pontiac som fick för sig att nej, vi ska stoppa en stor motor i en liten bil och så ska vi sälja den till amerikanerna. Till ungdomarna som vill ha en rappbil. Så man, race on Sunday, sell on Monday var ju liksom det som var tanken med det hela. Och det där gick ju hem, så Pontiac startade det där redan 1964. Och sen började alla andra haka på, och så var det där muskelbilsracet, kan man säga, mellan fabrikerna. Större motorer, mer hästkrafter och alltihop. Till det glada slutet på 60-talet, början på 70-talet där. Där vi fick alla de här fantastiska bilarna med big block och manuella lådor och grejer. Och det startade alltså med de här bilarna. Fast det här är 1967 Pontiac. Så berätta mer om bilen. Och har du renoverat den själv? Nej, den här bilen är renoverad av en kille i Luleå som heter Jonas. Han har hållit på i 5 år med att renovera den här bilen. Allt är nytt, bytt eller renoverat. Det finns väl inte en grej som inte rör det. Ja, den ser väldigt fin ut. Det är ett fantastiskt jobb. Man ser till exempel att ja, lacken är möjligt bättre än vad den kanske var original. För det är en serieproducerad bil, men det här var fantastiskt. För titta på de här bakskärmarna och få det där rakt och snyggt. Det är ingen lek alltså. Det står att den är ramlyft och renoverad motor och låda, matching number. Matching number betyder alltså, för er som inte vet det, då är det original motor och växellåda som fanns i den här bilen från fabriken. För det finns ju nummer på motorn som bevisar att den hör till den här bilen. Och det gör ju liksom att värdet på bilen ökar. Ja, men det är jättefränt att få se en sån här fin Pontiac GTO. Det är liksom, det är en bil som jag anser många gånger kanske glöms bort lite grann i det här Mopar-träsket och Cheva och Ford och grejer. Men Pontiac har ju fantastiskt vackra bilar. Och just att man var först med de här muskelbilsracet. Och den som gjorde det där, började där, det är faktiskt en man som många... När man pratar om Tillbaka till framtiden så pratar man om John DeLorean, den här häftiga Tillbaka till framtiden-bilen. Men det var alltså den mannen som sen byggde DeLorean som började muskelbilsracet, för då jobbade han på Pontiac. Då startade han sin 400. Ja, det låter gött det där. Fantastiskt kul. Ja, nästa bygge. Nu pratar vi inte originalrenovering. Nu pratar vi något helt annat. Det som ser ut som skulle kunna vara en Ford 34. Det är någonting helt annat. Det här med att bygga rodd är ju någonting som är väldigt fritt. Och jag skulle vilja säga att det blir friare och friare än allt vad åren går. Det här är ett väldigt speciellt bygge.
som vi faktiskt, det här kommer ni få läsa mer om i Wheels snart, den här bilen. Ja, ni får nu hålla i lite grann medan som tittar. Mikael Fredriksson här från Umeå har byggt den här bilen helt själv, och du får komma hit, annars blir det rundgång där, och förklara, vad är det du har byggt för någonting? Ja, det här är egentligen en, vad ska man säga, det är en modern tolkning av en 35-mastigis. Generellt så är egentligen alla saker på den här bilen är en BMW. Det är motor, växellåda, bakaxel, mellanaxel, framvagn, bakvagn, det är allt är BMW. Och du har byggt det helt själv, och berätta om ramen. Ja, chassit det har jag snickrat upp själv i eget huvud. Det heter rörramschassi i stål. Och sen har jag brett det med aluminiumplåtar och gjort en egen huv och huvsidor. Och, ja, allting har jag gjort själv kan man säga, utom själva hytten som är, den är köpt, en glasfiberhytt. Precis, och tanken här är inte att åka på någon nostalgiträff ihop med sidventilskrabbarna, även om vi tycker det är främt också, för här är tanken mer prestanda och barnkörning kanske. Ja, banan är ju kul, men kanske mest en korv och äta bil, och det är kul att accelerera och sådär, så att den är ganska kvick ändå. Och jag misstänker att det är inget större fel på väghållningen? Väghållningen är som en modern bil, kanske lite bättre. Kanske lite bättre. Han är lite blygaktig, och jag tycker det här ser helt fantastiskt ut. Så att nu blir det ingen jättemuller från en V8, utan nu blir det muller från en BMW 6. Det tycker vi främt. Ja, lite diskret sådär, men låter inte luras. Det här går undan när man gasar på. Jättehäftigt bygge, Micke. Nu byter vi häftiga kast fram och tillbaka till Mårten Bergman från Umeå, som kan stanna där med sin Coronet 500 Cab. Nu är vi här på muskelbilseran igen. Det här gillar vi. Nej! Nej! Ah, vänta nu. Ja, men vi är ju de åren och de modellerna. Men under huven så är det inte så mycket egentligen muskelbil. Utan här under huven sitter en 225 Slant 6. Men det här tror man då ska vara en jättevanlig bil. Nej, en av 17 tillverkade bilar. I det här utförandet är det 17 stycken tillverkade med automat. Så gjorde de 4 stycken med treväxlade manuell också. Jaha, okej. Okay. Ja, det är ju sådär att många av de här bilarna, säger en sån här bil på 70-80-talet, då var det många som, ja, 6a, det ska vi inte ha, vi river ur det, stoppar in häftig V8 och så åker vi runt och raggar sönder bilen. Många av de här bilarna gick ju det ödet till mötes. Och idag är vi väldigt tacksamma att just den här bilen inte har fått det ödet. För berätta mer om den här bilens historia, vad vet du om den? Kom till Sverige 2012, och han som köpte den av importören, ägde den tills jag köpte den för 3 år sedan. Ja, du har någon bok här också. Det måste man ha. Ja, här har du siffrorna. 17 stycken. Ja, helt otroligt. Ja, man måste ha en sån här bok. En Chrysler Corporation Production Option Codebook från 1966 till 1968. Då tar vi fram nästa bil. Jag älskar de här kasten fram och tillbaka. Jag tycker det är underbart när man kan blanda på det här viset. Då tar vi fram en Old Super 88 som kan stanna där. Vilken härlig färg, va? Det här var 50-talet. Och när jag ser en sån här bil, sorry, du kanske upprepar för er som var här förra året igen. Medan du öppnar huven så ska jag tänka när ni sitter 1956 kanske. Ja, en pinne håller på huven med. Det är fint. Ja, men tänk er, 1956, Björks designavdelning, ni sitter inne på ett konferensrum och diskuterar. Tror ni på något vis att det fanns en diskussion om att nej, men en kromlist till, det blir lite för dyrt. Eller en vinge till, det blir inte ekonomiskt att åka med. Tror ni på att de diskuterade på det viset? Det tror inte jag, för att på den tiden, öppnar skuffen är du snäll också. På den tiden, då, när man tittar på alla kromlister, kolla på den här listen uppe på taket som avslutas med 6 gälar. Och sen de här listerna på bakskärmarna och alltihop det här. Och sen naturligtvis ett konikit. På den tiden så måste det ha setat stort på den här, om de hade whiteboard-tavla där i konferensrummet som de måttar de ska hålla sig till, då var det nog säkert mycket är mer och bättre. Det är liksom, det verkar ju så. Jättemycket kromlister, jättemycket rostfria lister och stort av räkert skulle det vara. Det är så vackert, eller hur? Du heter Patrik Holmgren och kommer från Ersmark i Skellefteå. Visst är det väl vackert med en sån här gammal Olds? Jag tyckte han är så nog för vacker. Ja, precis. Men den här är inte helt original, den här bilen. Berätta, vad är det du som har gjort om den och vad är det som är omgjort? Jag har inte gjort någonting själv, utan här, jag köpte den i Hedemora. Ja, Hedemora, det är nära där jag bor. Ja, precis. Nej, den är ju omgjord, det är bytt klädsel och omlackad och bytt motor.
350 TBI och en PH700-låda. Man går ju billigt. Ja, en Chevrolet-motor. Jag tyckte faktiskt jag kände igen bilen. Jag har väl sett den på någon cruise en kväll hemma. Men som sagt, det är inget fel med det. Det är liksom fantastiskt brukbar bil och körbar. Jag antar att du körde väl hem den från Hedemora utan problem, antar jag? Utan problem. Nej. Han tar ju bara en liter. En liter milen? Landsvägskörningen. Ja, ni hör. Ni som inte har köpt en jänkare för frun tycker den drar för mycket bensin. Där har ni beviset. Det kan ni slå det upp på direkt. Det drar inte alls massa bensin. Det här är jättefantastiskt. Jättesnygg bil. Sen har han satt på sidepipes med sådana här tre utblås. Det är ju heller inte fel. Och så får ni se ni närmare på den bilen. Kolla inredningen. Den är i princip original. För original inredning hade man på den här sidan väldigt mycket rostfria lister och tvåfärgat och sådär. Så fantastiskt häftigt. Gärna en stor applåd. Då ska vi ta fram nästa bil. En som ägs av Raymond Jönsson från Ullånger. En Cadillac Tarragona 1969. Det här ser inte heller original ut. Stannar vi där. Det ser ut som en El Camino, men mig vetligen har Cadillac aldrig byggt någon El Camino. Nej, men det kan man fixa. Det är väl en bra idé. Du ska be dig öppna huvudet så domarna får titta lite där. Sånt här tycker jag är spännande. Jag såg faktiskt den här bilen komma inrullande så här i morse, eller på förmiddagen. Och så stod jag och tittade och så sa jag till kompisen, vänta nu, har Cadillac byggt en El Camino? Jag var faktiskt osäker, för det här är så snyggt ombyggt så jag blir faktiskt lite lurad. Men Raymond, berätta, vad har hänt med den här bilen? Ja, Lars Ingvarsson heter han som har byggt den i slutet på 70-talet. Slutet på 70-talet, jaha. Och han byggde tre exemplar och det här är väl vad jag vet kvarvarande för den här. Jaha, och jag menar, för en sak jag reagerar på direkt, det är listerna runt flaket. Har han tillverkat eller tagit från en kamin eller vad han gjort? Han har gjort en gjutform så att taket och flaket är glasfiber. Och då har han tagit formen från Ford Ranchero. Så att bakrutan och listverket bak är Ford Ranchero. Ah, smart. Det är faktiskt smart, för att det var det som lurade mig lite grann. För de här listerna, det är ingenting man ställer sig och tillverkar själv om man inte är riktigt skicklig. Det är klart att det går, men när det svänger upp så här, det är ingen liten sak. Så att tak och... Ah, smart. Hur länge har du haft bilen? Jag köpte den här i våras. Jaha. Och det står redan till salu, har du redan tröttnat? Nej, jag har två till så att någon måste göra av mig. Inte pickuper alltså, utan nej. En Cadillac. Men det är Cadillac som gäller hemma hos dig alltså? Ja. Jaha, det har gjort reportage om bilen i dåren i Colorado. Ja, fantastiskt. Det är alltså, när byggdes den om, sa du alltså? Slutet på 70, reportagen gjort 78, så att någonstans i mitten på 70 när den bygget gjort. Det här är alltså lite svensk motorhistoria kan man säga. Lars Ingvarsson, han är en firma som heter Interscandia i Kalifornien. Som byggde den då. Jaha, det ser man. Man lär sig något nytt varenda dag. Det är riktigt häftigt. Ja, men fantastiskt roligt. Jättekul att du ville komma hit. Stor applåd. Så lackeringen är 20 år gammal också, så att den här klarar sig bra. Det har verkligen gjort. Det kan jag hålla med om. Med en massa mirra och flake och grejer. De glittrar fint i solen. Tack så mycket. Ja. Då är det äntligen dags att riva av prisutdelningen till 10 Most Outstanding Cars. Då får Rickard Lidgren komma fram med fin Ford 32. En av 10 Most Outstanding. Stor applåd till den fina 32-bägget. Nästa bil är Mikael Fredriksson med hans M-Ride T42 Turbo. Det häftiga 34 eller 35 Ford-bägget. Då tar vi nästa, kommer Jonas och hans flickvän. Det är tjejen som kör naturligtvis, lackeran. Med deras fräna 54 skeva pickis. Efter det kommer Sven Grenholm med sin 55 skeva. Den fantastiska Boss Mustangen som han haft kvar sedan 80-talet och renoverat till toppskick igen. Sen får vi fram en Pontiac GTO. Fantastisk renovering. Här har vi en satellit som ska fram här också. Joakim Karlsson med sin Plymouth Satellit 69. Sen tar vi Studebaken bredvid. Fantastiskt Studebaken-bygge från Finland. Ja, vi har en 51 Skeva från Sundsvall här också. Och slutligen en Dodge Charger. Då har vi Top 10. De 10 bästa, fränaste, intressantaste bilarna står framför oss, framför scenen. Och då ska jag med hjälp av två tjejer här, lokala tjejer, hjälpa till att dela ut priser. Alla ska få böcker naturligtvis med sig hem och en utmärkelse.
Och sen efter det så ska vi avsluta vilken bil som har fått Umeå Van Service Award, så att säga, deras val. Då ska de komma hit och dela ut en bil, men jag börjar med att dela ut de här topp 10. Och efter det så ska vi sist men inte minst dela ut vilken bil har vunnit People's Choice. Vilken som ni i publiken gillade bäst. Tack så mycket för att du kom hit med ditt fantastiska bygge. Det är fantastiskt häftigt. Pang i backen. Här. Grattis. Publiken gillar din bil. Du får ett presentkort från Midland Oil med massa olja. Och så får du en stor buckla. Och här har du ett presentkort så du kan skriva i namn och adress och skicka de oljan hem till dig. Och så får du med den där bucklan hem. Så där kan ni väl pilla och locka på ikväll och använda, kan jag tänka mig. Typ något sånt. Stort grattis! Ja men hörni, det var väl en riktigt trevlig dag tillsammans på Dragonfältet här i Umeå, eller hur? Jag står med topp 10 bilarna bakom mig och prisutdelningen är nu avklarad. Så nu är det bara runda av utställningsdagen och dra ner på stan för lite cruising, eller hur? Hoppas ni tycker det här är kul att titta på de här träffarna och jag hoppas framförallt att ni kommer hit nästa år. För det här är en fantastisk träff att besöka här i Umeå. Umeå är en fantastisk motorstad. Så att om ni inte har varit hit förut så hoppas jag verkligen att ni åker hit för det här är fantastiskt roligt. Så länge så ses vi väl i nästa avsnitt av Motormania Garage. Och tack för att ni tittade. Hej!